Hej på er! Jag tänkte ta och göra ett litet exempel med hur vi kan hantera fysik och lite saker i 2D-projekt. Så jag tar och startar igång Unity och skapar mig ett 2D-projekt. Och simsalabim så var det där färdigt. Det jag tänker mig här är att jag vill ha till att börja med en boll här uppe. Och min boll, det är min spelare. Den ska jag kunna trycka på space och då ska den här spelaren få en kraft uppåt. Och sen så ramlar den ner av gravitationen. Ramlar ner och lägger sig på en bit mark som jag har där nere. Vi tar och löser det där. Jag har skapat med 2D-projekt och man kan ju tänka sig att då ska ju bara 2D-saker vara här. Men man kan lika väl använda 3D-saker även om man har ett 2D-projekt. Det som gör att det ser 2D ut är att min kamera är satt till ortografisk mode. Det är det som gör att det ser 2D ut. Vi tar och börjar med marken. Jag tar och gör mig marken och den ska vara i form av en kub. Jag kan väl kalla denna kub för marken exempelvis. Och den är lite mörk. Jag tar och lägger på en ljuskälla här. En directional light. Ta och flytta den lite ur vägen sådär. Så där blir det ordning på torpet. Så jag har min mark här och jag vill att marken ska täcka hela skärmens bredd. Så vi gör väl den cirka så stor och flyttar ner den här någonstans. Den mark som jag har, den har vi gjort i form av en kub. Och jag vill att den ska ha dessutom fysikaliska egenskaper så jag ska kunna landa på den. Om jag försöker lägga till en 2D box collider på den här så kan vi se att lägger till en box collider 2D. Det funkar inte för det ligger redan en box collider i 3D på den där. Så jag börjar med att ta bort komponenten box collider. Sen kan jag lägga till en box collider och den här ska ju hantera fysik också så jag lägger på en rigid body även på den här. Den här rigid buddyn jag skapar, den ska inte, om vi kör play på det här spelet nu, så ser vi vad som händer. Min mark ramlar rakt ner. Om jag trycker på play, så ser vi att marken här, den påverkas ju av gravitation så den ramlar ju rakt ner. Det var inte riktigt det jag eftersträvade av min mark, så därför sätter jag marken att istället vara av typen kinematic. Det innebär att den kommer inte att påverkas av gravitationen. Runt min mark så har jag en box collider, alldeles strålande. Låt oss kalla marken för färdig. Jag vill ha en spelare också. Och spelaren gör vi i form av en sfär. Kallar spelaren för exempelvis player. När jag skapar min spelare så brukar jag ofta använda reset-knappen här för att få den utnollad så att den ligger verkligen i mitten av allting. Min player ska ha en rigid body även den för det är rigid body som vi påverkar med gravitationen. Så jag lägger på en rigid body 2D på den här. Men det går ju inte eftersom rigid body 2D kan man inte lägga på. Eftersom den har en konflikt med den här sphere collidern som man fick på köpet när man skapade sfären. Sphere collider är ju en 3D-sak och det kan inte prata så bra med 2D-saker. Så återigen tar vi bort våran 3D-collider och lägger istället till en 2D-collider i form av en circle collider. Så där, nu har vi en rigid body och vi kan påverka gravitationen. Och vi har en circle collider så vi kan märka om den här krockar med någonting. Min rigid body i det här fallet, den vill jag ska vara av typen dynamic. Den ska ju inte vara still så att säga. Den ska ju flyga uppåt och neråt. För att den ska flyga, vi kan fylla i knappen här, use automass. Då räknar den ut hur mycket massa den här prylen väger och räknar ut helt enkelt hur mycket den borde väga. Gravity scale kommer att dra den här neråt marken. Om vi trycker på play-knappen här.
Kom en application reload, så vi kör väl det där en gång till. Den flyger ner mot marken lite långsamt dock. Jag ökar gravitationen till gånger 2 så vi har dubbel gravitation på den här grejen. Trycker på play. Sådär, nu åker bollen ner med lite bättre hastighet och lägger sig på marken. Jag vill ju på något sätt kunna trycka på space så att min boll flyger uppåt igen. Sådana saker har vi skript till, så jag brukar, vän av ordning som jag är, göra en katalog för scripts och i den här katalogen lägger jag mina scripts. Jag vill på min player lägga till en komponent som är just ett script. Jag kan kalla den för player controller exempelvis. Player controller, det var du felstavat. Vi gör så att vi tar bort den där komponenten och så lägger vi till komponenten igen rätt stavat. Player controller. Där var det rätt stavat till och med. Jag tar min player controller som är skräp och tar bort den. Och så tar min player controller och lägger in i scriptskatalogen. Så där. Nu vill jag då i script kunna greja med min player controller. Det är en av många komponenter som finns i min player. Så, jag vill nu använda grafik, eller gravitation rättare sagt. Och den här gravitationen ska göra så att bollen flyger uppåt. Jag ska trycka på space och bollen ska åka uppåt. En vit kaka tror jag det där är. Vad behöver vi göra för att kunna låta Unity hantera den där? För att göra saker som har med fysik att göra så är det ju rigid buddyn som jag vill greja med. På något sätt så vill jag kunna säga att rigid buddy ska få en force uppåt. Det är det jag vill komma fram till. Och för att göra det så behöver jag då kunna prata med den här rigid buddy 2D:n som finns på min player. Så jag behöver skapa en variabel till det där. Private rigid buddy 2D RB. Så RB är namnet på min rigid buddy. I startfunktionen, den som händer precis när den första framen körs igång, där initierar jag saker och ting. Och det jag vill göra är att hämta in den här komponenten rigid buddy. Om vi tittar i Unity så ser jag att min player som vi har markerat där. Min player har massvis med olika komponenter. Den har en circle collider, den har ett script som jag håller på att skriva just nu. Den har dessutom en rigid buddy och den rigid buddyn vill jag prata med. Det är den som har hand om gravitationssaker. Så jag vill använda mig av funktionen getComponent som hämtar in komponenter som finns. Den komponenten jag vill hämta in är ju min rigid buddy-komponent. Strålande. Nu vill jag detektera att man har tryckt på space-knappen. Jag gör det här i update-funktionen. Den funktionen körs varje frame så det är ett bra sätt att kolla efter saker. Om input-systemet, alltså input-systemet, har fått en knapptryckning get key down. Om den har fått en knapptryckning som är keycode för space, i sådana fall har någon tryckt på space-knappen och någon vill åka uppåt. Jag skulle här kunna skriva ge den en kraft uppåt, men det där är inte jättebra. Det är inte jättebra att kunna i update-funktionen ge fysiska saker eller kontrollera rigid buddies eller andra saker som har med gravitation att göra. Det där vill vi istället göra i en annan funktion som heter fixed update. Fixed update är en funktion som är jättebra på att hantera gravitation och liknande. Jag vill skicka ett meddelande till fixed update-funktionen om att jag vill åka upp. Jag gör en liten variabel här, going up, och säger att jag vill åka uppåt. Den här variabeln behöver jag skapa mig, så jag gör en liten private
bool. Bool är en variabeltyp som kan hantera sant och falskt saker. Going, ska vi stava rätt också, going up. När vi startar spelet så vill vi inte åka uppåt, men däremot när vi trycker på space så vill vi åka uppåt. Så going up ska vara sant om man trycker på space-knappen. Strålande. Nu behöver jag då i min fixed update-funktion hämta in det här och säga att vi ska åka upp. Så jag gör en liten funktion som vi kallar för fixed update. Fixed update-funktionen vill kolla om den här variabeln going up är true, det vill säga någon har tryckt på space och vill åka uppåt. I sådana fall så ska vi se helt enkelt se till att göra det. Och det gör vi genom att säga till den här fysikaliska grejen, rigid buddyn, att få en kraft, add force. Och kraften vi vill ge, det är ju rakt uppåt. Och det kommer vi att kunna komma fram till att om vi anger kortkommandot vektor2.up så betyder det åk uppåt. Så där, nu har vi åkt uppåt och det vi bör göra efter det är att säga att man inte längre vill åka upp. Så vi säger going up är lika med false, annars så kommer den här att fortsätta upp i all evighet. Lite måsvingar här omkring behöver vi ha så att inte kompilatorn blir grinig på oss. Nu vet jag av en händelse att om vi bara säger vektor2.up då ger vi kraften 1 uppåt. Och om gravitationen är ungefär 10 neråt och min kraft uppåt är 1 så kommer inte mycket att hända. Så jag vill multiplicera den här med någonting. Jag behöver någon variabel. Låt oss kalla den för en private int eller private, vad heter det? Float. Private float up force är lika med, och så kan vi dra till med en siffra där, 800 exempelvis. Om jag multiplicerar min uppåtkraft som vi har där med något lite större så kommer det här att röra på sig lite bättre. Så där. Jag har ett felmeddelande där, ser jag. Det är på grund av att jag inte har stängt den där. Så nu ser det här ut att vara utan fel. När jag trycker på space-knappen, när vi i update-funktionen märker att man har tryckt på space-knappen, sätter jag variabeln going up till true. I fixed update-funktionen så kollar jag, har någon tryckt på space, eller rättare sagt, är going up-funktion, going up-variabeln satt till sant eller inte? Är den det? Då lägger jag en kraft rakt uppåt. Och därefter så säger jag, nu ska du inte åka mer uppåt för nu har du redan fått din kraft uppåt. Vi hoppar tillbaka till Unity och testar det här. Bollen åker ner på marken som sig bör och jag trycker på space. Bollen åker uppåt. Jag kan nu styra, jag tycker att bollen åker uppåt lite för mycket. Hoppa tillbaka till editorn och det är mycket det här som spelutveckling går ut på. Jag minskar den från 800 till 600. Mycket av spelutveckling går ut på att sätta en variabel och trimma in värdet på den så att man får den effekt som man är ute efter. Nu flyger bollen ungefär med lika mycket kraft uppåt och nedåt. Jag får inte hålla inne space alldeles för mycket för då sticker den iväg. Men är jag bara lite lugn på space-knappen så håller sig bollen ungefär och den är möjlig att styra både uppåt och nedåt. Så jag tycker att det där blev ganska exakt som jag hade tänkt mig. Så på det sättet så kan vi då tillverka en boll eller någonting annat och med hjälp av fysikaliska egenskaper påverka den här bollen i 2D så att den helt enkelt rör sig uppåt. Visst är det 2D-projekt vi har gjort, men vi har lagt in massa 3D-komponenter i den. Det kan man göra, inga konstigheter alls. Det var i alla fall precis det jag hade hoppats på att komma fram till i den här lilla modulen. Tack!